Hej och välkommen tillbaka. I det här avsnittet ska vi ta och titta lite på kameran, hur man flyttar runt och positionerar kameran där man vill ha den. Att markera kameran trycker man på högerknappen på kameran förstås, så kan man flytta den så här, precis som alla andra objekt. Man kan trycka på G, ta tag i den, R för att rotera och så vidare. Men då har man ju ingen aning om vad det är man ser i kameran. Så om vi trycker på 0 på numpadden, då ser vi helt plötsligt. Men då fick vi inga sådana där pilar som vi kan dra i. Utan då kan man trycka på G till exempel. För att grab, ta tag i den och flytta. Man kan trycka på R för att rotera runt den här tänkta axeln som jag pratade om förut i ett avsnitt. Från dina ögon rätt genom skärmen kan man tänka sig en axel, och det är runt den roterar. Om man trycker på R två gånger så får man en helt fri rotering. En väldigt svår att styra över. Vi kan titta på det här objektet. Om jag trycker på R så roterar det runt axeln. Trycker på R två gånger så blir det så här, ser ni. Det gäller både för kamera och för objekt. Men det absolut smidigaste sättet som jag tycker är att flytta kameran, det är om man trycker på N så får man upp den här panelen, om du inte redan har den framme. Och bockar i Lock Camera to View. Då kan du genom att trycka in och rulla på hjulet på musen. Rullar man det, då zoomar man ju. Håller man ner skift och rullar, då blir det upp och neråt så här. Trycker jag in hjulet så kan man dra sig runt så här. Håller jag ner skift och trycker in hjulet så blir det mer att jag flyttar i samma plan. Så det tycker jag är det smidiga sättet. Nu trycker jag in hjulet på musen och drar mig runt här. Så där, håller ni skift och trycker in hjulet. Så där kanske jag vill ha den. Så. Det är viktigt att komma ihåg att man har tryckt på 0 så man ser den här kameravyn. Trycker jag på 1 till exempel och börjar rulla. Då sitter ju kameran kvar där. Så att om jag nu tänker att där skulle jag vilja ha en rendering ifrån. Trycker på F12 för att rendera. Så är kameran kvar på samma gamla bild. Så att om du använder det här Lock Camera to View så måste du ha tryckt på 0 för att det ska ge någon effekt. Sätter jag den i den sidan och trycker på F12. Då vart det ju bilden så. Så att du kan rotera med eller ändra kameran med att bara markera kameran, trycka G till exempel, flytta. Eller ha den här bocken i och flytta som normalt när du flyttar dig runt i vanliga världen. Om du trycker på ett här, så här. Fungerar precis likadant som det. Det var det om att navigera med kameran och positionera kameran. Nästa avsnitt går vi in och tittar lite mer på kamerainställningar. Vi ses i det avsnittet. Hej då!